Det är klart att man engagerar sig i varje ärende, men det finns ju vissa saker som kanske gör att man blir mer engagerad. I kväll om det mystiska mordet på Pernilla Theorin som hittades mördad i sin lägenhet i Avesta. De vanligaste våldtäkterna är de som sker inomhus. Och hur går det till när polisen utreder våldtäkter? Vi besöker avdelningen som tar emot 2 våldtagna kvinnor om dagen. 3 personer som alla tillhörde samma familj har hittats mördade på en kyrkogård i Och som Omsele. Trippelmordet i Omsele och jakten på mördarna som engagerade en hel nation. Hej och välkomna till veckans brott. Och först ikväll om Säpos livvaktsskydd som återigen har fått kritik efter larmet vid Mona Sahlins bostad. Vid 11-tiden i torsdags morse försökte en maskerad man öppna dörren till partiledaren Mona Sahlins radhus i Nacka. Enligt tidningsuppgifter ska hon eller hennes son ha aktiverat larmet som ska göra att Säpo eller polisen är där direkt. Men det tog 10 minuter innan Nacka-polisen kom till huset. Ungefär samtidigt kom Säpo, som har till uppgift att beskydda Mona Sahlin. Kritiken mot Säpo lät inte vänta på sig. För det är inte första gången som Mona Sahlin blir hotad. 2004 blev hon attackerad av en man i Norrköping efter att hon presenterat vårbudgeten. Och 2008 grep polisen en knivbeväpnad man som smög omkring utanför partiledarens hem. Antalet livvakter har fördubblats sedan mordet på Anna Lind. Men trots det så räcker de inte till. Och sen Sverigedemokraterna kom in i riksdagen, kronprinsessan gifte sig och en självmordsbombare slog till i julhandeln så har bördan på Säpo blivit ännu tyngre. Säpo har idag 130 livvakter men skulle behöva 10 till. Idag får man istället förlita sig på att reservstyrkan, ett antal pensionerade livvakter, kan rycka in. Och vad säger du, Leif, om att det inte fanns några livvakter där på plats utanför Mona Sahlins hem? Ja, alltså det finns ju betydligt fler skyddsobjekt än vad det finns livvakter. Och det leder då naturligt till att man försöker ransonera med just livvakter. Men det ska inte behöva ta 10 minuter innan de är där. Va? Men det är brist på livvakter alltså? Ja, det är klart. Det, och behovet har ju ökat kraftigt på sistone det. Dels kom Sverigedemokraterna in i riksdagen och där finns det en massa godbitar som skyddsobjekt. Då, person. Varför då? Ja, de är politiskt kontroversiella. Det finns många som vill komma åt enskilda personer inom partiet. Och de måste ju skyddas och där ökar behovet kraftigt. Sen har det ju kungafamiljen då, som har varit både omskriven och även utökats med ytterligare en medlem. Och de är ju högprioriterade i det här sammanhanget. Mm. Så att det tar mycket folk. Men man ska ju rekrytera fler nu. Vad är det som krävs för att man ska få bli livvakt? Ja, jag skulle nog knappast kvalificera. Jag är för gammal. Jag är fysiskt helt otillräcklig. Det ska ju vara unga, alerta poliser. Va? Och samtidigt så ska de ju ha rutin och vara lite stabila så där psykiskt. Men ska man vara beredd att ta kulan? Ja, i ett läge ska man ju kunna göra det. Och de går ju omkring i skyddsväst hela tiden, vilket inte objekten gör. Mm. Så att, men visst, would you take a bullet for your president? Mm. Svarar man nej på den frågan så kan man aldrig bli livvakt åt en president. Och nu till kvällens olösta fall. 30-åriga Pernilla Theorin hittades mördad i sin lägenhet i Avesta en augustimorgon för 4,5 år sedan. Och gärningsmannen hade också satt eld på lägenheten, antagligen för att förstöra bevis. Anna Theorin, välkommen hit. Tack. Du är syster till Pernilla. Mm. Hur fick du veta vad det var som hade hänt? Jag bor i Stockholm i vanliga fall, men var i Avesta, för jag hade varit hos en tjejkompis födelsedagsfest. Så jag och mina tjejkompisar sov hemma hos mamma den natten. Och polisen kom och ringde på dörren på morgonen. Och pratade först med mamma inne i köket. Och ja, vi hörde att hon började gråta, så vi förstod ju att någonting hade hänt.
på en gång. Mm. Och sen fick Hur mycket vi veta. Fick ni veta då? Vi fick veta, som jag minns i alla fall, att de hade hittat någon i hennes lägenhet. Att det hade brunnit och de trodde att det var hon. Det var... Ja, vi fick känslan av att de var säkra på det. Mm. Vad gjorde ni då? Jag kommer inte riktigt ihåg. Jag vet att jag ringde till min sambo direkt som var kvar i Stockholm. Och han satte sig på tåg och så ringde jag till jobbet. Och sen vet jag inte riktigt. Vi bara samlades väl hela familjen. Mm. När fick du veta att hon hade blivit mördad? Ja, jag kommer inte riktigt ihåg om det var klart på en gång. Men som vi förstod det så... Ja, vi fick intrycket av att det var uppenbart liksom, att det inte bara var en brand, att någonting hade hänt. Mm. Men... Vet ni idag hur Pernilla dog? Nej, vi får inte veta det i och med att utredningen inte är klar. Polisen vill inte avslöja det när de utreder mordet? Nej, så vi vet inte. Hur känns det? Jättejobbigt. För, ja, dels man får ju en massa scenarier vad som kan ha hänt. Man tänker ju liksom allt. Och ja, det skulle vara skönt att veta. Mm. Hur skulle du beskriva din syster, Pernilla? Hon är jätteglad, jämt, aktiv och sportig. Och jättesnäll. Med världens högsta moral, ska jag säga. Jag känner ingen annan som hade sån hög moral som hon. Hon är, ja, vanlig... snäll tjej. Mm. Det har gått 4,5 år sedan mordet. Mm. Hur har det här påverkat dig? Ja, alltså... Det har påverkat jättemycket såklart. Det är jobbigt. Jag tänker inte på det. Jag kan liksom inte tänka på det, för då skulle det inte funka. Men, du förtränger det? Ja, absolut. Men det... Alltså jag... Man märker ju så att det är svårt liksom att fokusera på vad folk säger. Koncentrationssvårigheter och lite sådär. Mm. Ja. Vi ska prata vidare om en stund. Men polisen tittar nu alltså igenom allt utredningsmaterial med förhoppning om att kunna lösa mordet. Det är klart att man engagerar sig i varje ärende, det gör man ju. Men jag menar, det finns ju vissa saker som kanske gör att man blir mer engagerad i vissa ärenden. Och jag menar, det här är som sagt en vanlig tjej som har råkat väldigt, väldigt illa ut. Och det här tycker jag att vi måste kunna klara av. Det var natten till den 13 augusti som Pernilla mördades. Och vid 6:30 på morgonen hittades hon död i sin lägenhet på Axel Jonssons väg i samband med en brand som anlagts i hennes hem, sannolikt för att förstöra bevismaterial. Våldsroteln har alltså börjat och titta på mordet på Pernilla Theorin då, som skedde 2006. Man tittar på det med nya ögon och man går tillbaks och tittar ner i hela materialet. Då. Nu står vi alltså på Markustorget, centrala Avesta. Där Pernilla då tillbringade den här kvällen när hon var ute och roa sig tillsammans med sina vänner och kompisar. Det är alltså kvällen den 12 augusti 2006. Då Pernilla och hennes kompisar har haft en möhippa och har avslutat kvällen här i centrala Avesta på Star Hotel då. Och där hon syns ute på Markustorget då efter stängningsdags tillsammans med ganska mycket folk och minglar runt bland kompisar och ett flertal människor har ju sett henne här då. Det pratas om någon efterfest. Det pratas om att man ser henne då på en intilliggande pizzeria där det finns uteservering. Där syns hon tillsammans med några människor också. Så att hon rör sig här, det är ju väldigt litet avstånd mellan själva torget och de här ställena. Nu går vi alltså Malmgatan
mot i den riktning som Pernillas bostad låg. Och det är väl den mest troliga och snabbaste vägen för henne att gå från centrala Avesta mot hemmet. Vi har alltså inga vittnesuppgifter hur hon tar sig från Markustorget och omgivningarna mot bostaden. Nu står vi alltså då i korsningen Malmgatan-Myrgatan och vi vet inte att hon är här, men däremot så beskrivningen från det vittnet som stöter ihop med den här kvinnan stämmer väldigt mycket, ställer väl in på Pernilla. Han säger då att han är också på väg hem till sin bostad och blir då kontaktad av en kvinna. Och hon säger att hon vill göra sällskap med honom för att hon är alltså förföljd av en man. Ja, hon verkar, alltså, hans uppgift är det att hon är ju lite skärrad samtidigt som att hon anser även att hon gråter vid något tillfälle. Då följer han med henne den väg som hon ska gå hemåt och som även är hans väg hemåt sin bostad då. Han följer henne fram till den här porten, men vittnet säger också att hon försvinner in i porten bredvid, alltså 98 verktyg. Det man kan tro och anta det är att Pernilla ändå går in i fel port själv eller att hon går in och sen tar sig källarvägen upp i sin egen lägenhet. Då är klockan, alltså måste vara någonstans strax efter 3:30. Sen vet vi ju ingenting förrän då brandkåren larmas hit till adressen på morgonen då den 13:e. Och hon anträffas i sin lägenhet och död. Vad vet vi om hur Pernilla rörde sig? Då. Fram till strax efter 2 då man stänger. Sen följer hon sin före detta pojkvän hem. Och sen så går hon hem själv då, va? Här har hon kontaktat ett vittne på morgonen och sagt att hon upplever sig som förföljd. Kan vittnet vara vänlig och följa med henne till stället där de bor? Och det huset ligger där. Va? Och då är det lite osäkerhet om tidpunkterna här. Va? Hur lång tid tar innan hon sammanstrålar med vittnet? Vittnet säger att klockan är 03:30. Jag skulle inte ta det alldeles för givet faktiskt. Vittnet är inte i bästa skick om jag ska uttrycka mig milt. Han är berusad? Ja, full. Ja. Och det, grejen är att det är svårt att förklara en och en halv timme här. Va? Så det kan vara en halvtimme. Men om vi säger så här då. Någon gång mellan 02:30 och 03:30 så sammanstrålar hon med vittnet. Enligt vittnet så var det 3:30. Mm. Och då får jag problem. För vad har hon i så fall gjort under den där timmen som saknas? Va? Och det är det som polisen vill veta, vad som händer här? Ja, vi vill veta allting, men det, och visst, jag vet vad vittnen säger, men grejen är den att ibland så har vittnen fel. Va? De är inte i bästa skick när de ska titta på klockan exempelvis. Mm. Och sen har vi gärningen då, som enligt ett annat vittne, som ju också är långt ifrån bra, inträffar någon gång efter 6 på morgonen. Mm. Att, och sen vad vi vet med säkerhet att branden är ju full gång strax före 6:30. Det vet vi. Det intressanta tidsspannet är strax efter 2 lämnar krogen, det vet vi. Och branden börjar strax före 6:30. Det gör knappt 4,5 timme. Mm. Och jag förstår ju det där att offrets syster som sitter här, att hon upplever som jävligt jobbigt att man inte vill tala om hur hon dog och sådär. Men och det blir liksom en konflikt mellan polisarbete där man vill behålla vissa saker för sig själv för att kunna värdera vad vittnen och andra säger och när man hör en gärningsman och sånt där. Va? För att helt enkelt kunna sortera de uppgifter som man samlar in. Va? Det måste vara så. Ja, måste och måste, men det finns mycket som talar för det. Om jag skulle säga något allmänt om det här, för jag vet nämligen hur det har gått till, va? Så att det är inget märkvärdigt våld, va? Inte på något sätt, utan övervåld och såna här saker, det kan vi glömma, men det ser ut som det brukar, och att hon är mördad är fullkomligt klart, va? Så alla som har sett något mystiskt här? Ja, alla observationer är intressant, och vad vi letar efter är naturligtvis en man.
i ungefär samma ålder som honom, som offret. Har naturligtvis inte, det är inte så enkelt så att han har slängkappa och långa hörntänder, utan han är förmodligen ganska vanlig. Det kan ju inte uteslutas att det är någon man känner. Va? Mm. Avesta är ju inte så stort. Men trots att polisen gjort en kartläggning av Pernillas liv, man har förhört flera hundra personer, så har man inte hittat någon som skulle ha motiv att skada henne. Tvärtom så var Pernilla en mycket omtyckt person. Alltså hon hade ju inte ett levande på ett sådant vis att hon drar till sig en våldsverkare i normalfallet. Det gör ju att därför blir det lite svårare att hitta en tänkbar gärningsman om man då inte hittar någon som har befunnit sig i trakterna av den karaktären som kan utföra en sån här gärning. Det finns ju teknisk bevisning naturligtvis som har bearbetats och som vi nu tittar på igen med tanke på förnyad och förfinad teknik då. Så att det var visst gick det och bildades en uppfattning om vad som hade hänt där inne. Ja, jag har ju lärt känna henne genom utredningen. Så jag kände inte henne innan, men under utredningens gång så har jag pratat med många personer här i Avesta som kände henne. Och det var ju en väldigt positiv människa, öppen, ville gärna ställa upp och hjälpa andra människor. En fantastiskt fin människa, fanns ingenting att lyfta fram negativt runt henne. Och vi backar ju då bra långt bak i tiden på den här utredningen för att hitta möjliga gärningsmän. Och vi hörde ju alltså 700 personer drygt i ärendet och höll ett nästan 1200 förhör. Avesta i februari är mycket annorlunda mot hur staden tädde sig den 12 augusti 2006. Den kvällen var det varmt och mycket folk ute. Och någonstans mitt i vimlet fanns Pernilla Theorin och hennes vänner. Man har jobbat igenom ärendet från början till slut och man kom till vägsände med de här personerna som var både anhållna och häktade. Och man kom ingen längre. Och nu tar vi nya tag och tittar på allt material som finns och så även då det nya material som eventuellt som jag hoppas kommer in. Det har förekommit gripanden under utredningens gång, men ingen av de misstänkta vid brottet. I ett av fallen förekom till och med viss teknisk bevisning, men detta var alltså ändå inte tillräckligt. Det fanns ju material som man jobbade med under en lång period som var graverande för den här mannen naturligtvis, men i slutändan när man tittar på allting så ansåg åklagaren då att det inte räckte till ett åtal. Man tycker att den här personen är den skyldiga, men när man tittar på allting, förhör, teknisk bevisning och allting, även fast det skulle kunna härröra från honom, så är det ingenting som man kommer vidare med till ett åtal. Bilder på Pernilla Theorin från kvällen den 12 augusti 2006. Kanske de sista som togs av henne i livet. Genom att visa de här bilderna hoppas polisen kunna komma i kontakt med någon som minns något. Vi saknar de här avgörande uppgifterna, de avgörande iakttagelserna av hur Pernilla egentligen har rört sig den här natten, kvällen. Men det mest troliga är väl naturligtvis att Pernilla har träffat någon och eventuellt kanske slagit följe med honom eller bestämt att personen i fråga ska komma efter eller någonting sånt. Anna Theorin, du är syster till Pernilla. Mm. Det har ju funnits flera misstänkta för det här mordet. Och en av de misstänkta männens DNA hittades i lägenheten. Mm. Men det räckte inte som bevis eftersom han hävdade att han hade varit där tidigare. Mm. Vad tänker du om det? Den personen, de hade ju ingen relation till varann innan. De visste vilka varandra var, men de umgicks inte. Och jag har svårt att köpa det. Men hur mycket visste ni vilka Pernilla träffade och var ihop med? Mycket. Alltså hon berättade ju allt i princip. Men ja, man kan ju aldrig säga säkert att man känner någon till 100%. Men hon var väldigt öppen person och berättade alltid allt som pågick i hennes liv. Så det känns inte troligt.
Hur är det, Leif, att man ändå har teknisk bevisning men ändå har det varit så svårt att... Ja, det, vad man har är ju någonting som visar att den här mannen har varit i hennes lägenhet, och det vidgår han ju så småningom att han har varit. Men det är ju inte konklusivt då. Det är inte något som entydigt binder en gärningsman som man kan använda för att antingen styrka misstankarna mot rätt person eller avföra andra. Och där står man då. Men Anna, du känner väl till den här lägenheten som Pernilla bodde i. Mm. Jag bodde i den innan, så jag vet precis hur den ser ut. Hur tänker du då att någon har kommit in där? Antingen, alltså den ligger ju på nedre botten, så det skulle kanske gå att ta sig in via balkongen. Annars, ja, är det en person hon känner igen så kanske hon öppnar dörren. Det vet man inte. Nej. Hur viktigt är det för er att få veta vem som är gärningsman och vad det är som har hänt? Det skulle vara jätteskönt, dels för att få liksom ett avslut, och för att ja, den som har gjort det går ju fortfarande fri och kanske kan göra det igen eller någonting annat. Så att det skulle vara jätteskönt. Mm. Nu tittar man ju igenom hela utredningen igen, Leif. Hur ser förhoppningarna ut om att kunna lösa det här mordet? Ja, det är inte alldeles enkelt. Och det faktum att det har gått snart 5 år, det gör ju inte hela lättare. Men det är någon person som bor där eller jobbar där eller i vart fall har varit där den där kvällen, som i det läget inte har en tanke på att han ska hitta på något sånt där, som hamnar hemma hos din syster, och så händer det här och det går ganska fort. Det börjar som ett vanligt bråk och sen är det hela över. Och sen försöker han göra det bästa av sin situation, nämligen radera ut de bevis som man eventuellt kan ha lämnat efter sig. Men utöver det är det inga märkvärdigheter. Och det är ju så med sådana här brott att de ser väldigt ofta ut på det viset. De har mycket lite gemensamt med de gräsligheter som vi ser på film och i tv-serier och sådär. Och det är väl möjligtvis den tröst som man av polisiära skäl kan erbjuda dig så här dags. Vad är det för uppgifter då som tittarna skulle kunna bidra med? Alla rörelser inne i stan där och runt omkring, de är intressanta vid den här tidpunkten. Har man sett någon som har kommit hem? Är det någon som har sagt någonting konstigt? Är det någon som har ändrat sitt beteende? Va? Någon som är människa som lägger om rutiner och blir väldigt konstig? Är det någon som har ställt underliga frågor? Men det är som sagt, alltså, vi letar efter en person som i allas ögon är en normal människa. Va? Mm. Det är ingen sån här stollepelle. Va? Och den personens anhöriga kan kanske misstänka? Ja, ofta är det ju så. Va? Men nu är det ju så också med mamma och pappa och syskon och sådana där saker, att just den typen av uppgifter drar de sig för att föra vidare till polisen. Men ibland så går vi även där. Va? Mm. Och vi vill ha allting om detta. Och även sånt som man är tveksam till naturligtvis. Mm. För att polisens möjligheter att värdera det här är ju större än den där osäkra uppgiftslämnaren. Så att det kommer allting högt och lågt. Va? Vad hoppas du nu, Anna? Jag hoppas i alla fall att någonting ska hända. För det känns som att nu har det ju stått still de senaste åren. I alla fall som det har känts för mig och för oss. Så att vad som helst som tar det framåt skulle kännas bättre. Tack så mycket för att du kom hit. Tack. Och om du som tittar har någon information eller några tips som kan hjälpa Anna att få veta vad som har hänt hennes syster, kontakta då oss. Adressen finns på vår hemsida. Ja, just nu så söker jag efter en man som är så kallat frivilligt försvunnen. Senare i programmet möter ni en av landets få privatdetektiver. Men först något mycket allvarligare. Förra året anmäldes närmare 6 000 våldtäkter i Sverige. Och hur går det då till då polisen utreder en våldtäkt? Om det har varit en överfallsvåldtäkt då i en park så här, då kan ni komma ut och träffa kvinnan här. Ja, precis. Det är det första som jag prioriterar när jag blir polisinsatschef i ett sådant sammanhang. Det är att hitta kvinnan. Och vad gör ni då sen när ni kommer till platsen?
Vi vill ha ut information från kvinnan som är väldigt viktig initialt. Och det är ju att få ett signalement på gärningsmannen. Få reda på vart brottsplatsen är så att vi kan spärra av brottsplatsen och påbörja en teknisk undersökning så fort som möjligt. Mm. Och vi är även intresserade av om gärningsmannen har varit beväpnad till exempel. Och vilken riktning han har sprungit åt. Men det är inte de vanligaste våldtäkterna? Nej, de vanligaste våldtäkterna är de som sker inomhus. Men där jobbar vi i stort sett på samma sätt. Vi prioriterar samma saker där vi säkrar bevisning och sånt. Vad gör ni sen med kvinnan? Kvinnan skjutsar vi sen till akuten för våldtagna kvinnor på SÖS. Och där fortsätter vi ju ett mer detaljerat för anledningen till det är ju för att det är en tryggare miljö och där förhör vi om lite mer om detaljer och gärningsbeskrivning. På SÖS så ställer vi mer detaljerade frågor kring själva händelsen, brottet, vad som har hänt. Hur börjar ni undersökningen på en kvinna som kommer hit? Det är en sjuksköterska som möter henne som ringer efter doktorn om doktorn inte är här. Och som börjar prata med henne och börjar även spårsäkringen faktiskt alldeles på en gång när vi gör någonting annat. Och då använder vi till fingrarna använder vi såna här spetsiga tops som är särskilt gjorda för det här. Ett för varje finger där man tar ifrån fingerblomman, man blöter den här och tar runt nagelbanden och under naglarna. Där kan det finnas spår för att om hon har försvarat sig så kan det finnas fibrer eller ja, hud ifrån gärningsmannen. Det är väldigt viktigt. Ofta är det så att gärningsmannen har försökt kyssa henne. Och det kan vara överallt i ansiktet och på halsen och hon har vänt bort ansiktet så här. Så det kan finnas överallt i ansiktet. Så det är ganska noga och kolla kinderna. Och öronen också. En del gärningsmän slickar i öronen som om det var särskilt upphetsande. Hur viktigt är det att säkra det? Vid överfallsvåldtäkter har vi i många fall kunnat bidra så att man har kunnat fälla en gärningsman. Mm. Sen gör vi en kroppsundersökning och då undersöker vi hela kroppen. En kroppsdel i taget. Vi börjar med hårbotten, halsen, ansiktsskelettet, ansiktshuden. Sen får hon ta av sig kanske en skjorta. Så vi kan titta på armarna, bålen, ryggen. Titta på brösten, topsa på brösten. Det ofta har varit där med sina händer eller munnen. Sen får hon sätta på sig det igen och så tittar vi på benen. Och ser om vi har några blåmärken, rimärken, blåmärken mellan låren. Som tyder på att han har tvingat isär benen. På armarna kan vi hitta greppmärken efter att han har hållit i hårt. Och det här kan vara viktigare än topsen många gånger. Därför att om mannen säger att det här var frivilligt och hon säger att det var med våld så är det stärker blåmärkena hennes berättelse mera än vad eventuella DNA ifrån honom gör. Så att den här kroppsundersökningen är väldigt viktig. Och sen gör ni en gynekologisk undersökning? Ja, det gör vi. Om kvinnan vill, för allting här är frivilligt. Men vid gynekologiska undersökningar så tittar vi då väldigt noga särskilt i slidöppningen för det är där som skador uppstår då, när det uppstår, vilket oftast inte gör. Och så tar vi de här toppsproven också ifrån området och ifrån ändtarmen förstås som vi också undersöker väldigt noggrant. Är det inte väldigt obehagligt för kvinnorna att genomgå en gynekologisk undersökning efter man har blivit våldtagen? Ja, det är väldigt obehagligt. De tycker att det är jättejobbigt så det får man verkligen göra med stor försiktighet och med väldigt kontakt med henne så att man inte gör någonting som påminner om övergreppet. Men det är det man är mest ängslig för inför läkarkontakten, det är själva gynundersökningen. Mm. Hur har du påverkats av att jobba här? De flesta som börjar jobba här blir lite ängsligare, vaktar på sina barn och sådär. Sen går det över efter ett tag, men vad man påverkas av det är att man ser att vissa saker är farligt. Att man får ett mindre risktagande så att säga. Att man inte går på vissa barer i den här stan. Man tar aldrig en taxi på gatan ensam och lite sådana där saker. För att det är farliga grejer. Du har ändrat ditt beteende helt enkelt? Ja, det har jag gjort. Jag har faktiskt blivit mer säkerhetsmedveten själv.
Mm. Är det något som kvinnor ska gå runt och vara oroliga för, att de ska bli våldtagna? Ja, det tycker jag. Leif, ska kvinnor vara rädda för att bli våldtagna? Nej, det tycker jag faktiskt inte. För att när det händer så är det oftast någon de känner. Va? Och det är inte oro som har gjort att de har hamnat i den situationen. Och överfallsvåldtäkter och sådana där saker, det har vi visserligen ett tusental anmälda per år. Va? Men sannolikheten för att åka ut för någon, den är förskräckligt låg. Jag tror att människor, för att må bra, så ska de inrikta sig på att leva ett så normalt liv som möjligt. Sen ska man naturligtvis undvika vissa saker, va? Som att vara jättefull och sätta sig i en svart taxi. Eventuellt inte ens ha några pengar att betala resan med. Och allt sånt där ska man undvika. Att tomta omkring i nedsläckta parker nattetid på sommaren och sånt. Va? Mm. Så att, visst, men från sett sådana självklarheter så tycker jag nog att man ska inrikta sig på att leva enligt sina rutiner och sina önskemål och ett normalt liv. Va? För att annars blir det inget trevligt. Men förra året så anmäldes ju närmare 6000 våldtäkter. Men då ska du veta att nästan alltid de så är det då. Ofta relationer och relationer i kritisk läge eller en tidigare bekantskap som har urartat eller att man har träffat någon på krogen och det kommer det kan du inte bygga bort genom rådgivning och annat än just såna där stolligheter som man ska undvika. Men hur många av de här anmälningarna leder till åtal och fällande dom? Ja, det är ju den gräsligt trista biten att det är ungefär 10% som leder till åtal. Det är ju väldigt lite. Ja, det är mycket lite. Ja. Vad beror det på? Ja, det är massa saker. Om vi tar det här nu med att man säkrar en massa bevisning, va? Man kanske kan visa då att jo, hon har utsatts för ett fullbordat samlag, där finns sperma. Och sen har hon blåmärken och allt det där. Och då säger gärningsmannen så här, det är klart, vi hade samlag, det var hon som ville. Ja, men blåmärkena, ja, hon gillar lite hårda tag, det berättar hon för mig och så vidare. Så har du två helt olika historier. Det här övergreppets natur så ligger i att det är bara offer och gärningsman nästan alltid som är närvarande. Det finns inga vittnen du kan vända dig till för att slita den här tvisten då i skilda beskrivningar. Mm. Så ord står mot ord? Ja, ord står mot ord och finns det ingenting som är då väldigt entydigt att tala för hennes version så då läggs det ner. Mm. Och i de här tillfällena så måste ju också polisen förhöra kvinnan flera gånger om den här misstänkta våldtäkten. Det här är jobbigt naturligtvis, men också rent skadligt, hävdar överläkaren Lottie Hellström som vi träffade på Södersjukhuset. Och varje gång som hon blir förhörd, först av utredningen, av polisen, utredaren och sedan i rätten, så återupplever hon händelsen, vilket fördjupar hennes psykiska svårigheter och hennes psykiska tillstånd. Det är ett dilemma skulle jag vilja säga. Om jag inte vore så rättskaffen och tror på rättsprinciperna så skulle jag kanske ibland avråda mina kvinnor från att polisanmäla. Därför att jag ser hur illa de kommer att fara i den här rättsprocessen. Det är ganska uppseendeväckande uttalanden då. Ja, det är det väl. Det är ju ändå så att vi rekommenderar polisanmälan för att de här brotten ska uppmärksammas, komma i statistiken och utredas. Det är ju också så, det kan man väl ofta också förbereda kvinnor på, att även om du anmäler så kommer det här läggas ner. Det är ju bara en mycket liten andel av alla anmälda brott som överhuvudtaget leder till åtal. Måste polisen hålla så många förhör med kvinnan om det till och med är skadligt? Det framkommer nya omständigheter hela tiden. Va? Och det här finns en motsatsställning, det vill jag inte sticka under stol med. Va? Men den här typen av rådgivning, att det är meningslöst, att man bara mår dåligt av det och så vidare, det är naturligtvis inte sant. Va? Men hon säger ju också att de rekommenderar att man ska polisanmäla. Fast det är ju en bra konstig rekommendation tycker jag. Så att det vänder. Men vad är din rekommendation då? Ja, jag tycker nog att för det första ska man genomgå den där första undersökningen så vi kan säkra den bevisning som finns. Det är absolut nödvändigt, va? Och sen så får man då försöka gå så hyggligt fram som möjligt och ändå få de uppgifter som man behöver för att kunna driva utredning. Någon annan väg ut ur det här finns inte, va? Men den här akutmottagningen för våldtagna kvinnor på Södersjukhuset, de tar emot 600 kvinnor om året. Ja. Det är bara hälften som polisanmäler. Ja, det är riktigt. Det är det. Och när jag hör vad hon säger så kan jag ju förstå det, va?
Men det är ett stort mörkertal här. Ja, det är ett ansenligt mörkertal när det gäller våldtäkter. Säg att vi har 6000 fall då utav våldtäkt, sexuell tvång, typ, för att det är ju en gråskala. Men vi kanske har i själva verket 60 000 sexuella övergrepp som uppfyller de rättsliga kraven enligt 6 kapitlet i brottsbalken om att det är frågan om ett sexuellt övergrepp som är straffbart. Och samtidigt har Sverige flest våldtäktsanmälningar per invånare i hela Europa. Ja, det är riktigt, men det beror också på vår lagstiftning som är betydligt vidare än vad den är generellt. Alltså beteenden som utomlands inte betraktas som straffbara, de är straffbara enligt svensk lag. Mm. Och ett svenskt misstänkt våldtäktsfall som har fått enorm internationell uppmärksamhet är naturligtvis anklagelserna mot Wikileaks-grundaren Julian Assange. Det här fallet kan man säga har satt den svenska lagstiftningen om våldtäkt lite på sin spets. Ja, det vill jag nog instämma i, för att med den engelska lagstiftningen är det så att det finns en avsevärd diskrepans där i förhållande till den svenska. Mm. Och det är säkert många engelska jurister som skakar på huvudet när de ser vad som anförs mot Assange. Och det kan ju ha betydelse för utlämningsärendet och sånt där. Men Julian Assange ska enligt förundersökningen ha haft sex med en kvinna som sov när samlaget påbörjades. Ja, just det. Och det är straffbart enligt svensk lag då. Är det våldtäkt? Ja, det kan det vara. Alltså lagen talar om det, att man utnyttjar någon som sover eller som är medvetslös av andra skäl eller bara berusad eller inte fysiskt eller psykiskt kapabel att värja sig. Men Assange-fallet är intressant för att han stämmer väl överens in på den här mallen. Kvinnorna säger en sak och han säger någonting helt motsatt. Va? Mm. Om de målar världen i svart och grått eller det som har hänt mellan dem, så är hans beskrivning ganska rosenröd. Va? Det här var frivilligt, det var till och med trevligt och alla inblandade var glada och nöjda efteråt. Så han förstår ingenting. Men tror du att Julian Assange kan bli dömd för det här? Jag tror det ska inte uteslutas, men sannolikheten att tala emot det. Jag är inte ens säker på att han kommer att utvisas hit. Mm. Vi kan säkert få tillfälle att återkomma till detta. Men nu ska ni få träffa en av få privatdetektiver i landet. Och hon tar sig an fall som polisen inte utreder. Och då kan det handla om otrohetsaffärer, om att avslöja sol- och vårare eller att hitta försvunna personer. Jag heter Anneli Mattisson, jag är 50 år och jag jobbar som privatdetektiv sedan 15 år tillbaka. Vad gör du nu? Nu letar jag efter en bil med ett visst registreringsnummer. Ja, just nu så söker jag efter en man som är så kallat frivilligt försvunnen. Han har skrivit sig utomlands. Och vi misstänker att han har skrivit sig utomlands av skatteskäl, men att han fortfarande bor i Sverige. Och min kund anser att han har blivit blåst på pengar helt enkelt. Därför har de vänt sig till mig. Jag har ett tips med delar av ett registreringsnummer. Och det är kopplat till den här mannen som jag söker efter. Och det här tipset, det säger att den här mannen kanske brukar parkera här. Så jag får se om jag hittar bilen. Det här är alltså en bil som inte står på honom. Mm. Utan den står på någon annan. Okej, då står du här och spanar då? Ja, då får jag ju parkera här i närheten och vänta ut bilen. Men jag måste först hitta den. Mm. Och om han skulle dyka upp, då kan jag ju till exempel försöka få en bild på honom. Och kanske se var han tar vägen. För det är ju det som jag egentligen är ute efter. Att ta reda på var han bor. Då skuggar du honom helt enkelt? Ja, det kan jag behöva göra. Alltså den här myten av privatdetektiv, kanske från film eller böcker och så här, fictionfiguren. Det är så där lite mer som en actionfigur. Man sparkar in dörrar och man tar sig fram och är ganska våldsam och så här. Men alltså, det skulle inte kunna gå att jobba så, därför att man ska vara så vanlig som möjligt. Man ska smälta in.
Ju vanligare och tråkigare man ser ut, desto bättre. Ingen ska komma ihåg en. Ja, för att bli en bra privatdetektiv så måste man vara självgående. Man måste kunna arbeta själv och trivas med att arbeta själv. Det är ett ensamt arbete. Det är absolut inget grupparbete eller lagarbete. Men vad måste man vara bra på då? Man måste kunna det här med research, att söka information. Vad hittar du för information här på biblioteket? Det är kanske inte allt som finns i digital form, utan man måste ibland bläddra. Mm. Hur ofta är du här? Det förekommer då och då. Förmodligen oftare än vad folk tror. Varför blev du privatdetektiv? Jag har ju min bakgrund inom foto, så det var väl kanske lite grann på den biten. Jag hade jobbat lite med research, jag hade jobbat med foto i många år och sen så kom jag in på det här och ja, så bara blev det. Hur länge tror du vi får vänta här? Ja, det kan ju dröja flera timmar. Så länge? Ja. Och någon kaffe har vi inte? Nej, det får du klara utan. Ja. Du har aldrig blivit påkommen när du sitter så här? Jo, det har hänt att jag har blivit påkommen under 15 år. Det är oftast att kunden har kanske försagt sig eller sagt saker som de inte borde känna till för motparten. Och då hamnar jag i en konstig situation. Om han skulle komma ut här nu då, vad gör vi då? Försöker få en bild på honom och kunna visa till klienten, få en bekräftelse på att det är rätt person. Och i så fall så har man en bekräftelse var han bor. Ja. Men hur känns det att snoka i människors privatliv så här? Jag försöker skilja mellan jobb och ledighet. För mig så är det här ett jobb, så att när ett uppdrag är avslutat så är det avslutat. Och jag försöker utföra det och så är det med det. Ja, men känner du aldrig att du går lite för långt ibland när du sitter så här och spanar och väntar ut någon? Ja, det är ju så här att de här människorna, de har ju ofta begått något fel alltså, eller gjort fel mot någon. Så att jag känner inte moraliskt så att det skulle vara fel. Var går gränsen då för dig? När... Ja, den känner man var den går. Man känner när man når den gränsen. Alltså det roligaste, alltså när man till exempel kan återförena människor som kanske har varit åtskilda under väldigt många år eller som inte har haft kontakt men som är släkt. Och man kan känna liksom den glädjen när folk skickar blommor och är glada. Och, ja, det är underbart. Privatdetektivbranschen, den är ju ganska liten i Sverige om man jämför i USA, Storbritannien, Tyskland. Den är marginell. Alltså. Där har man en helt annan omfattning på det. Varför är det så? Ja, det var en längre tradition och större resurser och sådär. Den vanliga kunden är ju ett företag faktiskt som misstänker någon av sina anställda för oegentlighet. Så man spionerar på sin anställd? Ja, man kanske då följer med dem till travbanan 3 gånger i veckan och det är väl inte så lämpligt då med tanke på att de förvaltar bolagets ekonomi och sådär. Sånt va, det är klassiska uppdrag. Mm. Otrohet naturligtvis, många som vill få sånt klarlagt. Mm. Det finns mycket att välja på. Vad säger du om det? Att man anlitar den privata detektiv? Du kan inte gå till polisen och misstänka och säga att jag tror att min fru eller min man är otrogen. Då säger jag, vad tråkigt att höra. Så jag, men det är ju inte ett polisärende. Så då hamnar du hos henne och sitter och spanar själv. Det är många som gör faktiskt. Det är ju dels riskfyllt då. Och omfattande och krävande och sådär, så har man lite pengar. Tror du att den här branschen kommer växa? Ja, det kommer den att göra. Det är jag fullkomligt övertygad om. Den växer redan faktiskt. Vi har ju också fått flera frågor från er tittare.
till Leif. Tack så mycket för det. Kerstin, hon skriver så här. Det är lagligt att sälja sex men olagligt att köpa sex. Ja, hur kan en lag funka så? Anledningen till att man väljer att straffbelägga kunderna men inte de prostituerade kvinnorna, det är ju ett socialt argument. Man tycker att de har tillräckligt jobbigt ändå. Va? De har hamnat i en svår situation som man inte ytterligare vill förvärra genom att straffbelägga dem. Men lagstiftningen varierar på många håll i världen. Och det vanliga är faktiskt att kunden är strafffri och att kvinnan som prostituerar sig är kriminaliserad. Det är det klassiska gammaldags mönstret. Linn här då, hon undrar, är det brottet som avgör vilket fängelse en dömd gärningsman hamnar på? Ja, det är flera saker faktiskt. Dels brottets grovhet och karaktär. Man särbehandlar ju exempelvis folk dömda för sexualbrott och speciellt sådana som har förgripit sig på barn och liknande. För att annars skulle de råka ut inför sina medfångar. Man tar hänsyn till rymningsrisken. Och sen sådana där personliga skäl som att man kanske inte gärna kan sätta dem på samma anstalt om de är osams med varandra. Va? Så man försöker helt enkelt åstadkomma husfrid och säkerhet så långt det nu är möjligt. Kombinera detta. Och nu så ska vi istället tillbaka till högsommaren 1988 då ett chockerande trippelmord och en intensiv mördarjakt fick hela semester Sverige att stanna upp. Det är söndag morgon i västerbottniska Åmsele. Kyrkvaktmästaren är på väg till sitt arbete för att förbereda dagens högmässa. När han kommer till kyrkan ser han en bil stå parkerad där. Han känner igen den. Det är familjen Nilssons. När han går runt på kyrkogården får han förklaringen. Den sista jag gick då dit bort. Och när jag kom dit till bassängen då såg jag ju de där människorna som låg där. Jag var från här i Rapport söndagen den 3 juli. Tre personer som alla tillhörde samma familj har hittats mördade på en kyrkogård i Åmsele 12 mil nordväst om Umeå. Polisen saknar en klar bild av hur mordet har gått till, men enligt uppgift begav sig fadern och sonen till kyrkogården vid midnatt igår. När de dröjde kvar där blev kvinnan orolig och begav sig dit för att se vad som hade hänt. Sent på natten mellan lördagen och söndagen tog den 15-årige pojken en nattmacka i köket. Han såg då troligen någon stjäla en cykel, väckte sin far och de körde iväg mot kyrkan och stötte där på mördarna. När de inte kom tillbaka gav sig den 42-åriga modern ut för att leta. Hon hörde skotten och flydde, hanns upp här och dog av ett slag i bakhuvudet och efterföljande misshandel. Och det är inte frågan om någon familjetragedi, någon intern familjetragedi? Ja, vi tänkte på det från början, men i och med att vi inte hittar något vapen som kan förklara det här skadorna på människorna så måste vi utesluta det. Hur är det på byn idag då? Hur? Ja, stämningen är nog tryckt då. Jobbigt. Flera vittnen i byn såg under kvällen en man och en person med kraftigt lurvigt rött hår. Om det var en man eller kvinna går inte att fastställa. Detta signalement är också det enda som polisen har att gå på. Polisens hetaste spår är en finskregistrerad kraschad bil. Man tror att de misstänkta stulit nya bilar och gett sig ut på vägarna igen. Stora polisenheter jagar just nu ett finländskt par i 20-årsåldern som förmodas köra en stulen svart Saab Turbo. Klockan 9.30 med att anhållningsbeslutet av två finska medborgare. Hey, beskrivningar på dem det är att Joa omkring 20-årsålder. Cirka 170 cm lång. Långt, mörkt, ovårdat hår. Och beträffande Marita. Är hon cirka 20 år gammal. Var greps de? De är icke gripna. De är anhållna i sin frånvaro. Nu inleds en intensiv polisjakt söderut genom landet. De efterspanade stjäl flera bilar och lyckas ta sig ner till Värmland. En av bilarna dyker upp i ett stugområde vid Vänern. Hur kändes det att sova här i natt med misstänkta mördare som smyger omkring? Ja, det är ganska bra när det är polis som fanns i närheten.
Dagarna går och ännu finns inga säkra spår efter det finska paret. Är du förvånad över att det här paret har kunnat klara sig så länge? Nej, det är jag inte. Men om de klarar sig mycket länge till, då blir jag förvånad. För erfarenhetsmässigt så åker personer, sådana här personer åker fast ganska fort. Trots alla vägspärrar lyckas de misstänkta ta sig ut ur Sverige genom att stjäla en båt och åka över sundet till Danmark. Trippelmordet i Åmsele. Nu letar dansk polis här i Christiania efter de två finska ungdomar som misstänks för mordet. Men också i Danmark är tidningarna fulla av artiklar om Åmsele-morden, illustrerade med foton på de efterspanade. Under en tågresa blir de igenkända. Här på järnvägsperrongen i Odense greps det finska paret strax före klockan 10 i förmiddags. Konduktören ombord på tåget från Köpenhamn upptäckte paret vid biljettkontrollen. I detsamma så stiger de två efterlysta personer ut av tåget och blir pågripna av politiet. Signalementet svarade så nöje så politiet var inte i tvivl om att det var dem som var efterlyst. De tas till Sverige där de förhörs. Båda nekar först till allt. Men efter några dagar börjar de skylla på varandra. Polisen tycker att Maritas berättelse är mest trovärdig. Och när hon avslöjar var mordvapnet finns tar utredningen ett stort steg framåt. Det här kan bli ett avgörande bevis för att visa vem i det finländska paret som ljuger. Båda skyller fortfarande på varandra. Den finske mannen till höger säger att flickvännen, här spelad av en polis, var den som avlossade skotten. Men hon orkar inte ens spänna hanarna på hagelbössan enligt fysiologisk expertis, vilket stöder åklagarens linje att mannen sköt. När det drar ihop sig till rättegång blir allt fler övertygade om vem som egentligen ligger bakom tragedin i Åmsele. Idag inleddes rättegången mot de två unga som åtalas för trippelmordet i Åmsele i början av juli i år. Stor åhörarträngsel utanför tingshuset som väntat och starka känslor. Jag tycker de ska få ett rejält straff. Vad tycker du? Livstid är väl lagom. Det var många unga flickor utanför som tog den åtalade mannens parti. Om han hade kanske varit född någon annanstans en annan tid med andra föräldrar, då kanske han inte hade varit den han är idag. Ja, men du är säker på att han också. Men rätten var säker på att det var Juha som mördat de tre familjemedlemmarna. Han dömdes mot sitt nekande till livstid. Hans flickvän fick 2 års fängelse för medhjälp. Men i Åmsele levde såren och ärren kvar länge. Långt efter den där ljusa julinatten 1988. Det där var en händelse som chockade Sverige verkligen. Ja, jag var ju med där faktiskt. Jag var 23 år yngre på den tiden. Jag minns att de greps mindre än en vecka efter det att jag hade sagt att de skulle gripas ganska snart. Mm. Det är hopplöst. Du hade rätt redan då, med andra. Ja, värst en gång hade jag rätt. Men det var inte så konstigt för det. De blir ju gripna. Va? De klarar inte av att hålla sig undan. De gjorde dessutom det klassiska misstaget. De fortsatte tillsammans. De skulle ha delat på sig naturligtvis. Men det fixar de inte utav andra skäl. Det som är märkligt med det här ärendet är ju hennes påföljd. Hon får 20 månader. Idag så hade hon för samma brott säkert blivit sittande i... Ja, man kan inte ens utesluta att hon hade fått livstid. Varför då? Därför att där har ju praxis ändrats kraftigt, va? Så att, men man köpte... Men på vilket sätt har praxis ändrats? Ja, alltså på den tiden så var man väldigt noga med att särskilja vad var och en hade gjort. Och man köpte hennes historia men inte hans. Men hon är ju verkligen insyltad långt upp över öronen i den här händelsen. Så att idag vill jag inte utesluta att även hon hade dömts för mord. Mm. Så är det. Vad hände sen med Juha Valjakalla? Ja, han blev ju sittande så småningom i Finland och satt totalt 21 år. Och sen släpps han då, och det var väl förra året, va? Eller för 2009 släpps han. Mm. Och det, vi i Sverige protesterade mot det, men
Men finnarna släppte honom ändå. Och sen har han då fortsatt sin vanliga bustillvaro. En sån där person blir ju aldrig återanpassad i den meningen. Utan han begår småbrott och såna där saker och har varit föremål för polisingripanden. Mm. Även efter frisläppandet. Han rymde, vet jag, under den tiden han satt och så. Men vi såg tjejerna här utanför tingsrätten. Mm. Han har ju genom åren uppvaktats av många kvinnor. Ja, det var väldigt mycket kvinnor som tog kontakt med honom. Han ansågs väldigt söt. Varför då? Hur förklarar man det? Ja, det är många kvinnor, eller många kvinnor är det inte. Det är en speciell typ av kvinnor som ofta kontaktar sådana som han. Speciellt om de har alla tänderna kvar och sånt där, vilket han hade. Han var ju i någon objektiv mening ganska söt, va? Såg verkligen inte ut som en typisk mördare. Vad hans gärningar beträffar så är han ju väl kvalificerad. Det är ju ytterligt ovanligt att någon har ihjäl tre människor på det här viset. Mm. Så att det är en enkelt uttryckt jävligt trist typ. Va? Mm. Och hon var faktiskt inte så mycket muntrare hon heller. Men hon kom lindigt undan. Han fick sitta 21 år när han är ute. Kommer han att ha ihjäl någon igen? Sannolikt inte, va? Beroende på att han är så pass fysiskt och psykiskt nedkörd så att kanske något fylledropp då på toppen av karriären, men på den vägen kommer det att bli. Va? Mm. Vi hinner inte mer ikväll, men glöm nu inte att skicka in de tips eller den information du har som kanske skulle kunna hjälpa polisen att lösa mordet på Pernilla Theorin för snart 5 år sedan. Och sen är vi tillbaka om en vecka och då, Leif, då ska vi uppmärksamma ett nu 25 år gammalt olöst mord. Det är utan jämförelse mest kända mordet i svensk kriminalhistoria och kanske den stora kriminalgåtan i en rent global mening, nämligen mordet på statsminister Olof Palme den 28 februari 1986. Mm. Det blir något av ett veckans brott special får man väl säga då vi uppmärksammar Palmemordet. Och då kommer vi också avslöja vad det här är för skåp som Leif har dragit in i studion. Mm. Jag tänkte du skulle få göra en profil på den senaste innehavaren av det där skåpet. Det är sån där kriminalpolitisk kuriosa. Ja, det blir spännande. Ja, missa inte verkligen. Det. Nej, det vill inte jag missa för liv och kniv. Din profil alltså. Titta på programmet nästa vecka.